engine on. Ah, da ser um miscontrol dela, né? Não, ai. Ah. Jag missade en veck. Det var här. Ja. Kusten, vad har du gett nu? 500 milliampere. 500 milliampere. Ja, nu är det 1500. 1500 ska jag göra mycket andra lagsvar. Det ska inte ända som det gör senast. Jag huggde att du kallade det ända att det är största. Ja. Ja, det tar brent i allt det, ja. Ja, nutjer og det er veiene, alt er ordet av noe. I reier er så ofte løymer.
So. Engine off.